gör du här? Ni har någon i förvar som har begärt att träffa mig. I egenskap av utredande åklagare. Jaha. Vad vet du om Annika Strandberg? Avtal. Vad vet du? Jag vet att hon blev mördad. Och jag har bevis. Du tänker att jag i egenskap av åklagare har besökt en brottsplats utan att stämma av med berörd polismyndighet? Svar ja. Vad gör ni här? Klarar mig inte utan det. Bonnie and Clyde. Mulder och Scully. Fast utan vibbar. Va? Du har jättemycket vibbar. Det skulle vara mor och son då. Stream alle afleveringen van de Sandhamn Murders op NPO+.